Hej Pontus på Plibonigi. Då tänkte jag visa någonting som heter kundsoliditet. Den här finns redan från version 3. Så att den har ni allihopa, men det är en liten gömd skatt kan man säga. Gå in på kundreskontrafrågor. Och så finns det en funktion här som heter generera kundsoliditet. Trycker man på den knappen så får man välja att om jag har blank så kör jag för alla. Det är ju enklast. Ange från och med fakturadatum. Mitt tips är egentligen här att vi kör fakturadatum från och med en månad bakåt. Så vi kör den här den första varje månad och så sätter man förra månadens första. Och så kör man den en gång i månaden. Så får man liksom en trend här, så kommer vi att se sen då. För den kör från det här datumet fram tills idag. Så jag väljer datum här. 11.01.01 till exempel. Så genererar jag upp kundsoliditeten. Sedan kan jag ju per kund se kundsoliditeten liggandes. Eller så kan jag gå till ett program där, och det var ju bara den aktuella kundsoliditeten den senaste körningen. Men om jag tar körprogram här och så finns det en som är loggen för detta och den heter QSS, alltså kundsoliditet. Så jag går till det programmet och så söker jag till exempel upp en kund här. Så har han tre körningar på sig. Vi har kört några tester innan. Och då ser man att de här två har jag ju kört på samma datum. Så att här har jag ju då, om vi går in på den, så har man avtalad kredittid, reell kredittid, mertid, omsättningar, dagar från förfallet till betalt, snittdagar, och lite sådana saker som gör att vi kan se det här lite grann över tid. Och då har vi det här soliditetsdatumet. Och det är ju det, när jag står på den 1 december så kör jag då för den 1 november. Alternativt om man vill göra det lite mer sällan, om man liksom har lite färre fakturor, så kör man den kanske en gång per kvartal.